Då är jag tillbaka igen med en liten uppdatering inför det nya året. En liten summering av det gamla kan man säga. I den här videon ska jag fundera lite över hur den svenska metan är i Sverige. Och under 2016 har det verkligen exploderat. Vi har haft fler turneringar än vad vi har haft på många, många år. Eller någonsin, om jag får gissa rätt. Och vad är meta då, kan man fråga sig. Egentligen handlar det om vad kan man möta när man ställer upp en turnering. Både gäller vilka arméer man kan möta. Vad har man störst chans eller risk att möta. Men också specifika figurer. Och under året så har vi haft 5 turneringar egentligen. Vi började ganska tufft med Lincoln 2016 på 600 poäng. Då var vi 8 spelare. 2 utav dem kom från Norge. Jätteroligt. Tack Joakim, tack Sebastian. Och de visar lite grann vad skåpet skulle stå. De är ju väldigt duktiga spelare. Sen hade vi Throne of the Two Towers i Uppsala, T3, som var en 400 poängs turnering. Vi hade också Into the Dragon's Lair, 500 poäng i Dragon's Lair på Kungsholmen. Vi hade 600 poäng i Bridge of Khazad-dûm, eller Penny Bridge, som de i Örebro roligt kallar den, på 600 poäng. Och sist men inte minst Battle of the Five Armies på Sisa i Uppsala på 600 poäng. Merat och titta på vilka arméer som är vanligast. Men generellt kan man säga att jag har sett till exempel en Shade en gång. Men det var inte ens 2016 utan det var 2015 i Göteborg. Men i övrigt så tror jag inte någon tog med någon Shade någon gång under hela året. Rätta mig om jag har fel. Rivendell Knights har jag inte heller sett i armélist byggsammanhang. Felbis har blivit lite vanligare, men det skulle kunna varit mycket, mycket värre. Vad är det mer man kan... Ja, Feral Urukais ser man. Jag har tagit med dem någon gång. Men i övrigt så är den svenska metan ganska, ganska snäll än så länge. Inga Alfred till exempel. Under de här 5 turneringarna så totalt sett så var det 5 Mordor-arméer. 4 stycken Isengard-arméer. 4 Region och Rivendell. Och 4 Eastern Kingdoms. Och sen kommer en lång rad med arméer som har varit 1 eller 2 gånger. Och det innebär ju att det är en väldig blandning på turneringsarméerna, vilket är jätteskoj. Och jag vet flera spelare som byter arméer emellanåt. Så att metan är ju väldigt blandad. Så jag tänker inte göra någon djupare analys, jag kommer att bifoga den totala listan någon minut efter den här videon. Och jag hoppas ju på att 2017 kommer att komma med spännande nyheter på turneringsfronten. Och då vill jag passa på att påminna om turneringen i Örebro den 4 februari som hålls av Oskar Berglund. En 400 poängs turnering som passar väldigt bra om man inte har spelat någon förut. Då ska vi spela kul och då är ni hjärtligt välkomna. Just nu så är det 7 anmälda och Sverigerekordet är ju 12 på en turnering. Så jag hoppas ju att det kommer så vi kan tangera det eller lite mer som pressar upp det. Och sen naturligtvis så pågår ju förberedelsen inför Lincoln 2017 i maj, men vi ska försöka få till någon mer turnering innan dess. Och det här innebär ju naturligtvis att om vi körde 5 kompetitiva turneringar
eftersom T3 inte var kompetitiv. 2016 så har vi stor chans att slå det till nästa år. Så om ni har några kommentarer, skriv det här, likea gärna, dela gärna, fråga era kompisar om de inte vill spela SPG så vi får in fler i hobbyn. Så ses vi och hörs i nästa video. Ha det fint, sköt om er nu.